Jag har ju köpt en Kindle Paperwhite Signature Edition från 2022 tror jag, om det var 2021. I alla fall den senaste som finns. Och jag riktigt älskar den. Den har gjort så att jag läser mycket mer böcker och det är mycket enklare för mig att läsa böcker nu. Och ja, den är helt underbar helt enkelt. Och i den här videon tänker jag prata om 10 olika orsaker till varför en Kindle e-bokläsare är bättre än riktiga böcker. Den första orsaken är ganska, vad ska man säga, enkel att förklara, och det är att en Kindle är så mycket lättare att bära. Den är så mycket lättare än en fysisk tung bok. Du kan hålla den i handen så mycket lättare. Du kan läsa mycket enklare på den. Och det är faktiskt den andra orsaken till varför en Kindle är bättre. Och det är att du kan hålla och läsa den här boken mycket enklare än en riktig fysisk bok. Så om jag öppnar en bok här så kan jag då läsa genom att klicka där. Gå tillbaka och klicka där. Jag kan swipa så, jag kan swipa så. Och jag kan hålla den i en hand, jätteenkelt att läsa. Och det kan du inte göra med en fysisk bok. En fysisk bok är alldeles för tung för det. Och ofta så måste du vika sidorna liksom runt för att kunna hålla den lätt. Eller så måste du hålla den med två händer när du läser. Det blir tungt, du kan inte hålla den efter ett tag, så blir det jättetungt. Du måste stödja den på ditt lår kanske, eller på ett bord eller någonting, på sängen. Så det är mycket, mycket tuffare och svårare att läsa en riktig bok än att läsa böcker på en Kindle. En Kindle är jätteenkelt att hålla i och läsa. Så det var de två första orsakerna. Den tredje orsaken då, det är faktiskt att du kan göra texten så stor du vill, som du ser här. Jag är 54 år gammal nu och behöver läsglasögon oftast när jag läser. Men tack vare Kindle så kan jag höja storleken på texten så pass stort, som ni ser här, att jag kan läsa den här boken utan att behöva mina läsglasögon. Och det är ett stort plus för mig. Då slipper jag läsa eller släpa på läsglasögon när jag läser böcker. Det är bara liksom höja texten så pass stor så att jag kan enkelt läsa texten utan de glasögonen, och det älskar jag. Och dessutom när man har gjort det så blir texten så stor så här, då känns det som att man läser fortare för att det byter sida fortare. Och jag tycker det är en stor fördel att slippa använda läsglasögon. Med riktiga böcker så är det en omöjlighet för mig att läsa utan läsglasögon. Texten är oftast jätteliten i böcker och du kan ju inte göra den större. Och det är rent bedrövligt svårt att läsa. Jag kan knappt läsa den texten med mina läsglasögon för den är så små i vissa böcker. Så att sätta texten så stor du vill är ett stort plus. Och den fjärde orsaken är att hör ihop med det, och det är att du kan alltså formatera texten väldigt enkelt i en bok. Det är bara att klicka här upp och trycka på dem där. Så kan du då välja till exempel vilken font du vill ha här. Det här är då typsnitten som följer med i din Kindle när du köper den. Men du kan jätteenkelt installera dina egna genom att just drag and drop. Det är bara att connecta din Kindle till en dator. Och sen så laddar ner fonter från nätet och sen dra och släppa dem i fontsmappen på din Kindle. Sen dyker de upp här och du kan enkelt välja dem istället. Jätteenkelt. Och här som sagt så kan du då höja storleken på texten, du kan sänka den, du kan göra lite fet stil på texten hur mycket du vill, och i layouten så kan du då välja hur stora marginalerna ska vara och hur långt mellan raderna det ska vara och mycket mycket mer. Så det är också en orsak till varför Kindle är bättre än fysiska, riktiga böcker. Det är att du kan formatera texten som du själv vill ha den. Nästa fördel med en Kindle över fysiska böcker, det är att du har en lampa inbyggd i Kindle. Så du behöver inte någon riktig fysisk lampa någonstans. Har du en riktig bok när du läser, så till exempel på kvällen, då måste du ju sitta under en lampa och ha mycket ljus runt dig för att kunna ens se texten du läser. Men en Kindle har du ju inbyggt. Det är bara att göra så här. Och här kan du då ställa hur mycket ljus du vill ha. Till och med hur varmt ljuset ska vara.
Så jag kan göra massvis med inställningar. Du kan göra ett schema när det ska gå på och allting. Du kan ha automatiskt ljus och så vidare. Så att här kan du göra hur mycket inställningar som helst när det är ljus. Så det är alltså en av fördelarna där. Det är att du har en inbyggd lampa i din Kindle. En fysisk bok, då får du leta efter ljus för att kunna sitta och läsa. Det är en omöjlighet utan det. Alltså. Det enda gången du kan läsa i stort sett utan, tycker jag, det är i direkt solsken. Med dina läsglasögon i mitt fall. Eller hemma under en riktigt skarp lampa. Men en Kindle, där kan du ha med dig vart du vill och läsa. Det går hur bra som helst för att du har lampan inbyggd. Och det är också en av fördelarna att det är så mycket enklare att läsa på en Kindle. Så du kan ha med dig var du än är. Du kan stå i kö och läsa. Du kan sitta på toa och läsa. Du kan ha dem här ute. Du kan ha vart du än är kan du läsa en bok. Med en Kindle Paperwhite eller en Kindle e-bokläsare. Det behöver inte vara en Paperwhite. Så det är mycket bättre än riktiga böcker. Riktiga böcker ska du släpa på dem som du kanske är intresserad av. Eller om du bara släpar på en så är det jättejobbigt att ha med sig en väska överallt, tycker jag. Så därför är det mycket enklare med en Kindle. Du kan ju bära den i en sån här snygg väska till exempel. Så jag menar, det är så mycket enklare att bara kunna ha med den vart du än är. Det är liksom inte ens svårt att ha den med dig vart du än är. Det är en stor, stor, stor fördel. Och en annan orsak till varför Kindle är bättre än fysiska böcker är att du har sök byggt in i en Kindle. Men fysisk bok, du kan ju inte söka någonting, det är en omöjlighet, du kan inte. Du måste bläddra fram, du letar efter, sitta och bläddra och bläddra och bläddra. Men på en Kindle kan du bara söka. Det är liksom bara gå upp här och sen trycker du på sök där. Då söker du i den här boken du är just nu. Så låt oss säga att jag vill söka efter Lovecraft. Jag kan skriva det där uppgivetvis med tangent på det. Eller så väljer jag bara ordet Lovecraft som jag nyss sökte på. Så kommer det då fram alla de ställen i boken som nämner ordet Lovecraft. Så att då kan jag gå dit. Till exempel här. Då klickar jag här. Då kommer jag hoppa dit. Där det ordet fanns. Och då kan jag välja om jag vill stanna kvar här eller gå tillbaka där jag var. Trycker jag stanna kvar så då är jag här där det där ordet var. Så enkelt att söka efter någonting du letar efter som du vet finns i boken. Du kan söka efter markeringar som du har gjort. Du kan söka efter noteringar du har gjort. Du kan till och med söka efter böcker, författare, boktitlar som sagt. Vad som helst. Och du har alltså inbyggd sök. Om du till exempel vill söka efter böcker så går du bara ut i ditt bibliotek, library här, så kan jag söka efter böcker eller författare eller vad som helst här uppe. Det är hur enkelt som helst. Det är ju någonting som jag tycker att riktiga böcker hade varit bättre om det var en möjlighet att kunna göra det. Men det kan ju inte. Du kan ju inte söka i en riktig bok. Det går ju liksom inte. Hålla reda på vissa saker där som du vill. Det enda sättet du kan göra det är att göra markeringar. Men de går inte heller att söka på. Så du måste ju hitta den markering du har gjort. Så därför är Kindle så mycket bättre när det gäller det. För att du har sök byggt in i e-bokläsaren. Det gör allting så mycket enklare faktiskt. Jag använder det väldigt ofta. Till och med ibland för att synka. Ibland använder jag en Kobo e-bokläsare. Och då kanske jag vill hitta där jag är på Kindle. Jag kan inte synka mellan en Kobo och Kindle. Det är enda devices. De enda e-bokläsare man kan inte göra det mellan. Liksom. Det går inte. Det finns inte Kindle-appen på en Kobo. Då söker jag efter ett ord. Så låt oss säga att jag vill hitta det på min Kobo-läsare. Då söker jag till exempel efter några ord här. Så kommer jag direkt hit. Hur enkelt som helst. Så sök är ett stort, stort plus i Kindle. Mycket, mycket bra. Ännu en stor och bra fördel med en Kindle är att du kan ha ett aktivt table of contents, innehållsförteckning. En aktiv innehållsförteckning på en Kindle. Det är en omöjlighet på en riktig bok. Du har oftast en innehållsförteckning på en bok, men du kan inte göra något annat än att läsa i en riktig bok, alltså innehållsförteckningen. Men på en Kindle, då är det bara att hoppa till innehållsförteckningen här. Sen kan jag då hoppa till vart jag vill i den här aktiva innehållsförteckningen. Till exempel till kapitel 4 här. Då hoppar jag dit. Så kan jag återigen välja om jag vill stanna kvar där eller gå tillbaka där jag var. Så att jag kan välja stay here. Då är jag i kapitel 4 nu. Så det är en aktiv
Table of Contents, aktiv innehållsförteckning. Det är en total omöjlighet på en fysisk bok. Det är en omöjlighet. Du kan bara läsa innehållsförteckningen, ingenting mer. Det är ett stort plus med en Kindle att ha en aktiv Table of Contents. Och en annan fördel är att det är mycket enklare att organisera böcker på en Kindle än vad det är med fysiska riktiga böcker. Fysiska riktiga böcker kan du bara ställa på ett ställe i en bokhylla till exempel och sortera dem på det sättet. Du kan till exempel bara ha den på ett ställe, till exempel sorterat på författare eller kategori i en bokhylla. Men på en Kindle kan du göra samma bok kan vara med i olika organiseringar. Som till exempel kategori, författare, serie och så vidare. Och det gör man genom collections som det heter. Samlingar på svenska förmodligen. Om man då till exempel vill lägga till denna bok till en collection, så långpressar jag på den. Då får jag upp den här menyn. Då kan jag välja Add Remove to Collection. Här kan jag då välja en collection, till exempel horror i det här fallet. Och sen trycker jag Spara, Save. Då finns den i den samlingen Horror Books som jag hade. Det kunde lika gärna vara en collection som heter Wheel of Time, alla Robert Jordan Wheel of Time-böcker till exempel. Då kan jag ha det i en collection. Det kan vara en collection som heter vad författaren heter. Robert Jordan igen som ett exempel. Kan ju vara en collection som heter där du har alla Robert Jordans böcker. Eller Brandon Sanderson, en collection som heter alla Brandon Sandersons böcker. Och du kan ju som sagt lägga till den där boken jag tryckte på nu till författare eller vad som helst. Du kan ju alltså ha samma bok i flera collections. Så det är mycket, mycket enklare att organisera dina böcker på en Kindle än med fysiska böcker. Och om du dessutom kopplar in din Kindle till en dator och använder mjukvaran Calibre, så kan du göra ännu mer häftiga saker med din organisering av böcker. Du kan till exempel lägga till taggar för att hitta böcker på ett annat sätt. Du kan göra massvis med olika saker med din organisering av böcker. Så en Kindle är så pass mycket bättre än fysiska böcker när det gäller att organisera dem. Det är också en stor, stor fördel för mig. Så det var den åttonde, tror jag, orsaken till varför en Kindle är bättre än riktiga böcker. Den nionde orsaken är att den är vattentät och smutsavvisande, kan man väl säga. En fysisk bok, om du spiller vatten på den, ja, då är det kört. Det är bara att försöka torka den och bevara sidorna så mycket du kan. Om du till exempel äter chips eller någon glass eller något annat kläggigt och du får det på fingrarna och du tar på sidorna, så fastnar det där på sidorna i en fysisk bok och du är mycket svårt att få bort fläckarna, ibland omöjligt. Fläckarna kommer alltid vara där på boken. Men på en Kindle kan du enkelt bara tvätta av den. Den är ju vattentät, så du kan tvätta av den så att den blir helt ren, som om den vore ny igen. Du kan lätt ta bort allting som du har fått, allt klägg från godisaker du äter, eller du kan till och med tappa ner den i sjön när du läser utan att den går sönder, den är ju vattentät. Så att den är vattentät och dirt proof på engelska är ett stort, stort plus också jämfört med fysiska böcker. Den sista orsaken som jag vill nämna, den tionde orsaken till varför en Kindle är bättre än fysiska böcker, är faktiskt den bästa och mest den viktigaste för mig, så att säga. Och det är att du kan synka alla dina böcker, alla dina markeringar, alla dina noteringar mellan alla dina enheter. Så du kan alltid ha med dig dina böcker vart du än är. Du kan ha med dig dina noteringar, alla dina markeringar vart du än är. För att det synkar till en iPhone, en iPad, till exempel, eller en Android-telefon. Du kan synka alla enheter som har Kindle-appen möjlig att installera. Installerar du Kindle-appen på alla dem, så kan du synka alla dina böcker, markeringar och noteringar. Och det innebär ju att vart du än är i världen, om du inte ens har med dig din Kindle, om du bara har med dig din telefon som du oftast har, så har du alla dina böcker, markeringar och noteringar,
alltid med dig vart du än går. För att du har dem i din ficka på din iPhone. Och det är helt fantastiskt. Och för mig som läser väldigt mycket böcker på iPhone och iPad också, så är det ju ännu bättre, för allting är i synk. Jag kan läsa en liten stund, en minut på iPhonen. Jag kan läsa någon minut på iPaden. Jag kan läsa flera timmar på Kindlen. Och allting är hela tiden i synk. Utan problem. Gör jag highlights, markeringar på iPhonen, och sen så tar jag upp min Kindle, då finns de i min Kindle. Så att det är helt sömlös synk, utan att du behöver bry dig om någonting mellan alla dina enheter. Och där för mig är det ett så stort plus att jag kommer aldrig mer läsa en fysisk bok. Det här gör allting så mycket lättare. Så mycket bättre. Och det var den tionde orsaken till varför jag tycker att en Kindle är så mycket bättre än fysiska böcker. För mig finns det faktiskt ingen mening med fysiska böcker längre. De tar bara stor plats, och nej, det finns ingen fördel med fysiska böcker alls faktiskt. Jag kan inte se tjusningen i varför. En del säger att det luktar gott om böcker och de vill känna sidorna och bla bla bla. Men jag tror det är bullshit, för att de försvarar mediet bara. Jag tror att en Kindle, om de bara visste hur bra en Kindle är, så skulle de sluta köpa och läsa fysiska böcker. Jag tror det faktiskt. Så det var allt i den här videon. Och som jag har sagt förut, så behöver jag mycket mer prenumeranter. Jag har som ett mål i år att komma upp till 1000 prenumeranter på den här kanalen innan årets slut. Men det ser nästan omöjligt ut, för jag har bara fått 18 nya sen jag drog igång den här kampanjen. 18 nya prenumeranter. Jag skulle behöva ha 1000 innan årets slut, och det ser rätt omöjligt ut just nu. Men jag skulle vilja få 1000 prenumeranter på den här kanalen, så att jag verkligen har en motivering till att fortsätta med den nästa år. Så snälla, prenumerera på den här kanalen. Gör det. Jag lovar dig, jag kommer göra intressanta videos hela tiden på den här kanalen. Jag lovar dig. Okej, hej då.